Jag heter Britta Rovo som sagt var, och jag är en helt vanlig byggnadsantikvarie. Utbildad här i Göteborg i mitten på 90-talet och med ordinära kunskaper inom IT-området för en så där ganska vanlig 43-åring. Och jag är här idag för att berätta lite om ett utvecklingsprojekt som vi har påbörjat inom kulturmiljöområdet på länsstyrelserna och i samarbete med Riksantikvarieämbetet. Och ge lite bakgrund till det arbetet. Och kanske kan det vara lite som ett vittnesmål också om hur det kan vara att jobba med såna här processer. Vi kommer ju lite från olika håll idag, men ni vet säkert allihop att vi är 21 länsstyrelser i Sverige. Vi är självständiga myndigheter, men vi har ju tillsammans ett väldigt stort ansvar eftersom vi har den verkställande funktionen vad det gäller den tunga lagstiftningen på kulturmiljöområdet, lagen om kulturminnen. Och Riksantikvarieämbetet har ju den andra viktiga statliga funktionen inom vårt ämnesområde genom att de har överinseende över tillämpningen av lagen i egenskap av central myndighet på området. Det betyder att vi är 22 olika separata myndigheter med ansvar för verkställigheten och överinseendet av lagstiftningen. Det kan ju då vara lite problematiskt. Vi stöter på de här problemen i våran verklighet varenda dag på golvet. De här olika myndigheterna som vi är leder till att vi tillämpar lagen på lite olika sätt. Vi har lite olika rutiner för hur vi gör saker, hur vi handlägger, kanske hur vi bedömer olika ärendekategorier. Och det här kan naturligtvis leda till rättsosäkerhet. Idag har vi en marknad för tjänster inom kulturmiljöområdet som är relativt stor, och det skapar naturligtvis också oklara marknadsförutsättningar. Vi har många aktörer som rör sig över hela landet och arbetar i olika län. Vi har en bristande överblick över vad som händer med de nationellt skyddade objekten, trots att det kanske är en grundförutsättning att vi har en sån överblick. Det leder till att vi får dåliga underlag för våra beslut. Vi får också dåligt underlag för att prioritera i våra verksamheter och för att ta olika typer av strategiska ställningstaganden i arbetet. Det försvårar vårt arbete med tillsyn och gör det svårt för oss att följa upp hur arbetet går. Det gör det också svårt för Riksantikvarieämbetet att utöva sin roll vad det gäller överinseende över vår tillämpning av lagen. Och det innebär ju också att det är svårt att få fram ordentlig nationell statistik vad det gäller våra objekt eller de objekt som skyddas av kulturminneslagen, eftersom det egentligen inte finns några jämförbara data. Vi hanterar dessutom våra processer på väldigt olika sätt, så det gör att de datamängder vi har är absolut inte jämförbara. Det här är ju kanske inte en speciellt önskvärd situation. Man kan konstatera att kulturmiljöarbetet utgör en liten del av länsstyrelsernas samlade verksamhet. Jag tror att det ligger någonstans mellan 3-4% ungefär i snitt i landet. Och det har lett till, kan man kanske säga, att kulturmiljöverksamheterna har inte prioriterats speciellt högt när länsstyrelserna har bedrivit utvecklingsarbete. Det säger sig självt att vi är få anställda inom vårt område om man jämför med andra större områden inom länsstyrelsevärlden. Och vi har en förhållandevis liten ärendemängd. Så när länsstyrelserna vill jobba med att effektivisera sin verksamhet och förbättra den, så jobbar man kanske i första hand med andra sakområden som har större ärendemängder och där man får större utslag. Samtidigt så är ju länsstyrelsen en oerhört central plats för kulturmiljövården.
och den statliga kulturmiljövårdens funktion i med vår roll i lagsystemet. Och det betyder att incitamentet för att driva utveckling här är kanske egentligen starkare från kulturmiljövårdens sida än från länsstyrelsens sida, om man kan uttrycka det på det viset. Länsstyrelserna bedriver ju, ska jag naturligtvis också tillägga, generellt ett jättestort arbete för att utveckla och förbättra sina system vad det gäller e-tjänster, informationshantering och så vidare och så vidare. Men om man alltså har tittat på vårt område så kan man se att det finns väldigt, väldigt få specifika applikationer eller anpassningar, ganska få specifika datakällor och så som är anpassade just för kulturmiljövården. Vi har ett relativt nytt gemensamt ärendehandläggningssystem, Platina. Inom vårt område så utnyttjas inte systemet fullt ut till sin fulla kapacitet och i väldigt olika utsträckning runt om i landet. Den tillgång som vi har till relevant stödinformation, den varierar också beroende på att vi är 21 olika myndigheter som har fattat olika beslut om vilken typ av information vi ska bygga upp och tillhandahålla. Det finns ju databaser inom området som Riksantikvarieämbetet hanterar, FMIS, fornminnesregistret och bebyggelseregistret till exempel. Och det finns också andra databaser, till exempel Viknatur, som innehåller information om skyddade objekt. Men vi har alltså ingen samlad informationsmängd om ärendena vad det gäller våran handläggning. Sammanställningar och uppföljning idag, den måste göras analogt. Och det gör den på länsstyrelserna på olika sätt och på Riksantikvarieämbetet. Och genom olika typer av dubbelregistreringar. Och det innebär en ganska stor mängd av merarbete både hos alla våra myndigheter. För 2 år sedan så bestämde länsstyrelsernas kulturmiljöverksamheter i landet tillsammans med Riksantikvarieämbetet att verka för att få till stånd ett bättre stöd för handläggningen inom vårt område. Projektet påbörjades med att vi genomförde 3 förstudier under förra året. Och en av de förstudierna rörde informationshantering inom de arkeologiska processerna. Och det projektet kommer Malin Blomqvist från Riksantikvarieämbetet att även beröra när hon pratar om en liten stund. Men de andra 2 projekten rörde just, hade huvudfokus på länsstyrelsernas handläggning och hur vi kan förbättra vårt arbete. Och där är det vi som är huvudparten. Jag skulle vilja prata lite om förutsättningarna för det här arbetet. Och jag försökte sammanfatta det på så här sätt. Vi är på samma bana. En oerhört viktig grund för att vi överhuvudtaget skulle kunna påbörja det här arbetet var att vi har ett fungerande form för samverkan emellan oss, alla de här 22 myndigheterna. Och för ett antal år tillbaka, ungefär 5 år tillbaka, så träffades alla länsstyrelser på en stor konferens i Sigtuna. För att vi hade bestämt att vi hade för lite tid för att föra ett utvecklat strategiskt samtal. Och den konferensen blev startskottet på ett tätare strategiskt samarbete mellan länsstyrelserna. Det samarbetet resulterade också sedermera i att vi även involverade Riksantikvarieämbetet i vårt samverkansprojekt och att vi fick flera regeringsuppdrag som rörde samverkan mellan våra myndigheter. Orsaken till det här var ju som sagt var att vi kände att vi behövde ett starkare strategiskt fokus och vi fattade beslut om ett antal punkter som vi ville utveckla tillsammans och väldigt tidigt, redan för 5 år sedan, så pratade vi om att vi måste jobba med praxisfrågorna, det här som handlar om tillämpning. Hur gör vi? Hur kan vi hantera att 21 myndigheter hanterar lagen på ett lite olika sätt? Sen har det här samarbetet utvecklats under de åren som har gått och vi har nu för tiden ett
ett ganska utvecklat samarbetsnätverk med fyra länsgrupper där länen träffas och med träffar med Riksantikvarieämbetet och med Riksantikvarieämbetets ledning där vi diskuterar gemensamma prioriteringar och fokus för vårt arbete. Och jag tror att utan det här, den här grunden, den här plattformen som har en långsiktig stabilitet som vi har byggt upp under ett antal år så hade vi aldrig kunnat komma igång med ett sånt här arbete överhuvudtaget. Vi kan ta oss tid. Alltså en av orsakerna till att vi började med våran samverkan var att vi kände att vi har ju alltid näsan lite under vattenytan och vi hinner aldrig fram till det som egentligen är viktigt. Men även om vi inte har tid så måste vi försöka höja oss lite grann. Få tag på stafettpinnen och känna att vi själva har makt att styra utvecklingen. På det sättet skapa oss utrymme, handlingsutrymme för att kunna få fram den utveckling som vi själva vill. Och i och med att vi började driva den frågan på ett organiserat sätt så lyckades vi faktiskt skapa oss det handlingsutrymmet på ett ganska bra sätt. Sen kan man ju inte leva på det sättet för evigt utan till sist måste man ju naturligtvis också kunna få finansiering för det arbetet man lägger ner. Och inom länsstyrelsevärlden så finns det möjlighet att få del av gemensamma utvecklingsmedel. Och det har vi fått för våra förstudier. Och vi har fått åtminstone en första tilldelning för det här projektet som vi driver nu. Och jag hoppas att vi kan fortsätta att jobba på det viset. Men att påbörja jobbet, höja sig över vattnet, försöka skapa handlingsutrymme och sen skapa sig den finansiella basen. Det var liksom en grundförutsättning. Och vi har oerhört mycket att göra. Vi kan om vi får hjälp, skrev jag här nu. Vi är ju experter på att definiera utvecklingsbehoven i vår verksamhet. Men vi är inga experter på IT-lösningar. Och när vi påbörjade det här projektet, då hade vi skrivit ihop en ansökan och skickat in vad det gäller de här förstudierna. Och sen så satt jag med den konsult som var inblandad. Och då sa han till mig så här, ja men ja, hur ska det här gå till nu då, sa jag. För jag hade inget riktigt klart grepp om vad det egentligen var som skulle hända. Och då sa han, ja men det här ska ni driva från verksamheten. Då tänkte jag så här, nej, det där går inte. Jag går hem. Och sen tog jag mammaledigt i ett år. För jag kände att det här, det klarar jag inte av alltså. Hur ska det gå till? Jag kan inte det här. Och det visade sig när jag kom tillbaka att förstudierna hade ju rullat på. Och jag försökte sätta mig in i vad som hade hänt och skulle ta tag i det här igen och fortsätta att jobba med det. Då insåg jag att han hade faktiskt rätt. Det är faktiskt så att vi från verksamheten måste vara med och driva det här. För annars blir det inte så som vi vill ha det. Det vi vill med vårt projekt, det är naturligtvis att säkerställa att de statliga kulturmiljöresurserna används rationellt. För vi har inte speciellt mycket pengar. Det har vi aldrig haft och vi kommer förmodligen inte få mer i framtiden. Vi måste jobba kreativt med de medel som vi har. Vi vill att kulturmiljönyttan i det statliga kulturmiljöarbetet ska ökas. Att vi ska få högre kvalitet i det arbete som vi lägger ner vad det gäller beslutsfattande, bidragsgivning och annat. En förutsättning för det är att lagar och förordningar tillämpas utifrån en nationellt ensad praxis. Så att vi får gemensamma spelregler på området. Men också så att vi kan följa upp, utvärdera, styra verksamheten. Och det gäller ju både för oss på länsstyrelserna och för Riksantikvarieämbetet. Men det gäller ju också, det är ju också så att det är en grundförutsättning för att vi i vår tur ska kunna sammanställa data, göra den tillgänglig och sprida den till andra människor. Och så vill vi naturligtvis göra detta på ett transparent, tillgängligt och begripligt vis för allmänheten.
Vi har ju som sagt varit bara i relativt tidigt skede av den här processen. Men vi tänker ju oss att den kommer att se ut ungefär så här. Vi ska se över våra egna rutiner och det ska vi göra nationellt tillsammans allihop. Och skapa en nationellt överenskommen ordning för hur det här ska gå till. Så att vi inte är 21 myndigheter som jobbar lite olika, utan så att vi är 21 myndigheter som jobbar tillsammans. Vi vill utveckla olika typer av e-tjänster som underlättar för våra kunder, till exempel digitala ansökningar och hantering av ärenden. Men vi vill också utveckla våra stödsystem på ett adekvat sätt så att vi enkelt och effektivt kan handlägga ärendena. Till exempel genom gemensamma mallar, direktöverföring av data, tillgång till stödinformation och annat som gör våran verklighet enklare. Vi utgår ifrån att ta tillvara den befintliga teknik som finns utvecklad på länsstyrelserna och på annat håll. Och på många erfarenheter som naturligtvis har gjorts vad det gäller liknande utvecklingsprojekt. Inte minst inom våra egna myndigheter. Och så vill vi ha en samlad plan för förvaltning och fortsatt utveckling av systemen. För vi löser bara en liten del av det här arbetet genom det som vi påbörjar nu. Men vi tror ju att en förutsättning är att det här är ett långsiktigt arbete som vi fortsätter att driva tillsammans. Någon slags strategisk förklaring. Vi blir bara starka nog om vi arbetar tillsammans. Det har vi verkligen märkt på länsstyrelserna på kulturmiljösidan genom det här samverkansarbetet som vi har utvecklat. Att det ger oss oerhört mycket mer styrka och tyngd. Vi vill arbeta integrerat med de här frågorna. För vi tror att det är bara om vi ser över handläggningsordningen, våra praktiker och rutiner samtidigt som vi utvecklar nya IT-tjänster, e-tjänster och annat kopplat till det här, som vi kan se en förbättring på riktigt. Vi i verksamheten definierar själva behoven och vi gör kravspecifikationer och IT-lösningar. Vi kan få tekniskt stöd av konsulter, våra IT-avdelningar och andra. De kan inte verksamheten, det kan vi. Människor är mer komplexa än datorer. Om inte alla drar åt samma håll så hjälper inga IT-lösningar i världen. Alltså det svåraste i det här arbetet, det kommer inte vara att utveckla tekniken så att vi får effektiva system. Utan det svåra kommer att vara att få alla att ändå göra på samma sätt. Och att acceptera att kasta sina käpphästar och se nyttan i att vi gör lika. Och den insikten tror jag är jätteviktig när man går in i det här arbetet. Det var egentligen allt jag tänkte säga. Jag kommer gärna tillbaka ett annat år och berättar hur det har gått. Jag hoppas att den här underbara initiativet kan bli en återkommande aktivitet.